Vad gör du för någonting, Kerstin? Vad sa du? Jag lallar. Du blandar. Vad ska vi göra för något då? Kommer du ihåg? Paj. Vilket försvar ska Sverige ha i framtiden? Historien om underhållningsgiganten och textförfattaren Stig Andersson berättas av hans dotter. Är det inte kul att göra paj? Är det inte kul? Idag ska vi jämföra. Och vad gör du? Jag skär äppel. Och vad har hänt med ditt finger? Jag har skurit det. Okej. Fingerpaj. Martin som gör ett sällskapsspel av 6 dagars kriget av anledning